Hon tar min hand. Jag håller i dig. Här i min famn. Kan du våga tro? Sänk dina murar. Jag ger dig ro. För att jag älskar dig. Så som du är. Och jag vill ge dig allting jag har. Så låt mig få bära dig när du är svag. För du betyder allting för mig. Var inte rädd. Jag går bredvid dig. Nu är jag din. Och nu kan jag andas. Här blir jag kvar. För här vill jag stanna. Se på oss nu. Livet är vårt. Ser du den framtid som vi kommer få? För att jag älskar dig så som du är. Och jag vill ge dig allting jag har. Och låt mig få bära dig när du är svag. För du betyder allting för mig. Ja, jag ska älska dig så som du är. Och jag vill ge dig allting jag har. Så låt mig få bära när hoppet sviker, du betyder allt för mig. Var inte rädd. Jag går bredvid dig, för du betyder allt för mig. Och nu tänkte jag sjunga en låt som är av Niklas Strömstedt från början. Men jag gillade ju Lisa Nilsson gjorde den i Så mycket bättre. Och den heter Vart du än går. Som solen går upp långt bort i öst och gör så att livet leker i känslan som stannat kvar i mitt bröst. Jag har allt jag behöver. Med dig blev det här en annan värld. Och jag är så glad att du är här.
kvar hos mig ändå. Vem du än blir, hur du än mår, ska jag alltid lyckas att förstå. När tiden går framåt som den vill och gör så att år försvinner, då ger jag dig allt och lite till. Det är mycket jag inte hinner. Vargarna väntar överallt, men jag håller dig varm när det blåser kallt. Vad du än ser, vad du än går, finns du alltid kvar hos mig ändå. Vem du än blir, hur du än mår, ska jag alltid lyckas, lyckas att förstå. Finns du alltid kvar hos mig ändå? Hur du än blir, hur du än mår, ska jag alltid lyckas att förstå. Ska jag alltid lyckas, lyckas att förstå. Som i en film.
Snälla bli min igen. Låt mig vara kvar. Jag låter det vara. Snälla bli min igen. Sad story alltså. Okej, okay, detta blir sista för den här gången. Och det är en sån barndomsklassiker kan man säga. Av Thomas Ledin. Och det är en del av mitt hjärta. Jag tror ni kommer känna igen den. Att ni har hört den någon gång i ert liv. Vad gör du nu för tiden? Varför hör du aldrig? Det var alldeles för länge sedan vi sågs. Det var de första orden så. När vi sprang på varann. Ute på stan. Tidigare idag. Bor du kvar i samma tvåa? Vad jobbar du med? Hon bubblade och frågor jag svarade. Sen avbröt hon mig. Med sitt underbara leende. Du ska veta att jag saknar dig. Det finns känslor som aldrig tar slut. Du ska veta att jag inte glömt. Det finns bilder som aldrig suddas ut. Jag har vaknat mitt i natten av tystnaden och önskat att du sover med mig igen. En del av mitt hjärta kommer alltid slå för dig. Jag lovade att ringa, det skulle bli rätt snart. Du fick mitt drömme, mitt nummer och min nya adress. Sen rusade hon iväg. Hon hade bråttom förstås. För bråttom för att hinna se. Att jag följde hennes gång med en förundrad blick. Det fanns så mycket kvar att säga. Men hon bara gick. Du ska veta att jag saknar dig. Det finns känslor som aldrig tar slut. Du ska veta att jag inte glömt. Det finns bilder som aldrig sådär ut. Jag har suttit med vänner på en stökig restaurang. Och kommit på mig själv var någon annanstans. En del av mitt hjärta kommer alltid slå för dig. Kommer alltid slå för dig. Jag förstod aldrig vad som hände den där gången. Förutom att allt blev fel. Det fanns så mycket kvar att ge. Det fanns kärlek mellan oss. Varför packar du din väska istället för att snås? Du ska veta att jag saknar. Det finns känslor som aldrig tar slut. Du ska veta att jag inte glömt. Det finns bilder som aldrig suddas ut. Du ska veta att jag saknar dig. Det finns känslor som aldrig tar slut. Du ska veta att jag inte glömt. Det finns bilder som aldrig sådär ut. Jag har fått för mig att jag sett dig. Jag har ropat ditt namn. Jag har sprungit rakt fram mot en främmande famn. En del av mitt hjärta kommer alltid slå för dig. Del av mitt hjärta, en del av mitt hjärta kommer alltid slå för dig.
mitt hjärta. En del av mitt hjärta. En del av mitt hjärta.